Det är 1900-tal. För första gången ser svenskarna stand-up i tv-programmet Släng dig i brunnen. Nya stjärnor föds och det är här vi ser honom för första gången. Håkan Jäder. Men vem var han? Vart kom han ifrån? Och framförallt, vart tog han vägen? Plötsligt var han bara där, i våra vardagsrum. Men vart hade han kommit ifrån? Håkan själv gav inga ledtrådar. Och sen var det bra om man pratade lite om sin bakgrund. Inte så mycket att säga om det. Och lika plötsligt var han borta från stand-upen och Stockholm. Vart hade han tagit vägen? Enda ledtråden var ett skämt. Jag bor alltså i Munkfors i Värmland. Om jag trodde att han fanns på riktigt, ja. Nej, det ska jag inte säga. Men jag menar, man hoppades ju. Och samtidigt, jag menar, om Håkan Jäder fanns på riktigt eller inte är ju inte det viktiga. Utan jag menar, vi trodde på idén om att det fanns någon som var rolig på riktigt i Munkfors kommun och som hade varit med på tv. Bara den idén var jävligt häftig. Men om vi trodde att han fanns på riktiga. Nej, jag vet inte riktigt. Men fanns verkligen Håkan i Munkforsskogarna? Branschen har länge letat och sökt honom utan att någonsin finna något svar. Nu spekulerar vi, men hur ser hans liv ut idag då, den personen? Jag tror att han har inga problem med sitt samvete, det tror jag inte. Varför inte? Nej, jag tror att han tycker att han uträttade en för Sverige en välgärning närmast. Jag tror till och med att han kan vara ganska nöjd med det han har gjort. Jag tror inte han upplever något behov av att meddela sig heller med omvärlden. Vill han göra det så får han gärna slå en signal. Jag gav den sista chans. En lapp på anslagstavlan, Coop i Munkfors. Jag hade gett upp sökandet när en film kom på mejlen. Hej, Karlstad. Håkan Jäder heter jag. Jag kommer den 16 mars och gör comedy i Karlstad. Jag bor uppe i Ransäter. I år är det 50 år sedan som jag stod på scen första gången. Det är också 50 år sedan som jag gjorde min sexdebut. Det skedde vid samma tillfälle. Välkomna den 16 mars. Hoppas vi ses. Tja tja!